Ja, Andreas Stadin, huvudtränare för Kronoslänsens damlag i fotboll. Hur känns det? Det börjar med, jag har inte pratat med någonting sen det liksom har dragit igång här. Ja. Nej, men det är jätteroligt, spännande, nytt lag och ja, så att jag visste inte så mycket när jag hoppade på det här uppdraget heller. Vilka spelare, kände egentligen inte en spelare, så att det var en ny erfarenhet och startat med ett lag som man inte kände någon i. Ja, jag höll på ungefär i 2 månader, drygt, är det väl ungefär. Precis, började. Hur har det sett ut tycker du? Har ni jobbat mycket med att få ihop gruppen antar jag? Ja, vi har ju som sagt, det är spelare som både har slutat och börjat om igen. Vi har ju spelare som från, om man säger, gamla Frånö, några Kramfors-tjejer som har spelat i Bollsta några år som kommer tillbaka. Så att det är en helt ny grupp. Mm. Och jag har haft en teambildningsdag och egentligen så har jag inte behövt jobba så hårt och fått ihop gruppen för de har skött det själv. Ja. Min känsla är att de trivs jättebra ihop och att det fungerar. Så att just så, på det sociala känns det jättebra. För de som inte har följt med den här damsvängen som har varit här senaste halvåret så kan vi väl berätta att det är ju alltså, kan man säga, ett samarbete mellan Kramfors och Frånö först och främst. Precis. Och ja, som du säger så är det ju ett ja, egentligen började ju år innan också med på här sidan va. Mm. Och som jag förstod följde det väldigt väl ut samarbete, så därför var det väl naturligt att samarbeta på damsidan. Ja. Så att tjejerna, många av dem har ju spelat ihop förut, så att det är inte liksom, de kommer inte från ingenstans. Nej. Om man säger så. Men sen så har det ju, som du säger, tillkommit en del som har slutat förut och ja, vill testa på nytt. Och i och med att jag är så nya så visste jag inte vilka som kände varandra innan. Nej. Så för mig var det svårt, men det känns som att alla känner varandra nu i alla fall. Hur var det någon spelare som kände dig, om man säger så? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte jag känner någon faktiskt. Trots att du har gjort ett antal baljer här i fotbollsångeland och höll på att döda våran Kronoslänsens herrlags guldmatch för något år sedan. Ja, höll du på att döda stämningen sista matchen här. Det var ju för spänningens guld. Det är sista matchen jag spelade faktiskt. Ja, ja. Tyckte det var lämpligt att lägga av efter den. Ja. Fick lite spänning. Jag tror det var 550 personer här någonting och kolla på den. Så det var lite roligt. Du är ju huvudtränare. Hur ser organisationen runt laget ut? Ja, vi har ju Glenn Gradin är ju med. Och yes. Som hjälptränare. Och så sedan så har vi Dan Jakobsson. Han är lagledare. Och så sen har vi 2 tjejer med. Veronica Hemmelainen som är materialare. Och kontakten också mycket mellan mig och Glenn och tjejerna. I och med att det är lite annorlunda med tjejlag. Man är inte i omklädningsrummet som man kan vara i ett herrlag. Och så har vi Nina Vågberg som har kört fysen. Mm. Och vi hade ju, i och med att vi kom igång relativt sent. I december var det ju så långt in innan det var riktigt klubbart och klart tror jag. Slutet på november i alla fall. Så hade vi ju inte fått riktigt tider och jag visste ju inte egentligen vilka tjejer det var och träningsdos och etc. Så att vi fick ju en tid ute i Kustenhallen på onsdagar. Sen så sydde jag ihop en liten klassisk måndag med lite löpning. Och det är lite grann för mig. En klassisk måndag? Ja, med löpning så här gammaldags va. Men det är mycket teambuildingaktigt också. Jag tyckte det är roligt när alla är i grupp och kör lite löpning tillsammans. Ja. Och så körde Nina en fys på lördagar. Och så klämde vi in på torsdag klockan 9-10 in i tennishallen här. Lite teknik. Mm. Så vi har kört fyra gånger i veckan. Teknik, 2 fyspass, 1 fotbollspass. Och nu så, som förra, den här veckan kunde vi komma ut på gräs. Så nu har vi ju 4 tider. Vi har söndag, måndag, onsdag, torsdag. Okej. Okay. Så att vi trummar på ganska bra med träningarna. Mm. Förbättringspotential har vi. Ja, det är väl dels så att vi har ju, tyvärr är det ju så på den här nivån. Mm. Då har det varit inom herrarna på den här nivån också att
Många är ju bortrest. Vi har ett par stycken, par tre uppe i Umeå. Vi har någon i Övik. En, två i Sundsvall. Och så är det som med sjukdomar och sånt här. Så att vi lägger runt 12, 13, 14, 15 på träningarna. I truppen är vi 25 utespelare och 3 målvakter. Yes. Men det är som sagt på pappret. Så att jag räknar väl med de som har varit och tränat och de jag vet hittills, man säger, var en 3 gånger i veckan. Där ligger vi runt 17-18 spelare. Precis. Hörru du, hur går tankarna? Nu börjar försäsongsmatcherna snart. Närmast har ni DM här på hemmaplan. Mm. Det är alltså om drygt en vecka. Ja. Lördag den... Vad blir det? 20, söndag den 20. Har vi. Söndag den 20. Precis, och då är det ju 4 matcher. Ja. Om jag inte minns fel. Ja. Hur, är det någonting ni liksom... Lägger ni upp träningen inför det här för att det ska gå bra eller jobbar ni på? Men alltså, hur ser tankarna ut kring tränings... Vad tränar ni på träningen? Ja, alltså... Jag tränar inte inför något DM eller någon match för det. Nej. Utan det är ju ingå i träningsupplägget. Mm. Utan det är ju klassiskt lite... Vi tränar mycket positionsspel och försvarsspel till att börja med. Och där får jag börja med som Sven-Göran tror jag sa någon gång. Först en individuell försvarsställning och så bygger man ihop 2 stycken, va? Press och understöd. Sen blir det 3 stycken i en försvarslinje, va? Som jobbar ihop. Mm. Och nu när vi är ute här så brukar jag gå mot 4 stycken som jobbar ihop, va? Så att ett helt backlinje kan jobba ihop. Så det är mycket positionsspel och försvarsspel. Så att... Och sedan så vill jag väl smyga in lite anfallsspel, men det viktigaste är ju ändå så här, när jag börjar bygga någonting så har jag i alla fall utgått i försvarsspel först och sedan fylla på som en röd tråd med anfallsspel, va? Så innan serien startar ska vi väl ha hunnit gått igenom allting. Mm. Försvarsspel, vinna, erövra boll, omställningar och så sedan så gå in på lite anfallsspel. Men en vecka kvar då till DM, alltså, hur är det med de som är bortresta? Har ni några skador? Alltså, kan man säga något läget i laget eller är det någonting du inte vet inför nu? Nej, det är lite, vi har väl haft lite, vi var ju med i 2 kupper. Vi var ju med i Kuben Cup, inomhus cup där. Mm. Och där åkte vi ju faktiskt på, om man säger, 3 förluster. Så var vi lite modloket. Sen veckan efter var vi på McDonalds, den cup nere i Nordikallen. Mm-hmm. Och där började vi också med en förlust. Så då var det lite, om man säger, tungt i gruppen. Men ja. Då fick vi möta, om man säger, 2 division 3 lag där vi ligger i. Yes. Så då var det en oavgjord match där vi var faktiskt väldigt, hade boll innehavet 70% av matchen. Så det var ju framåt då. Och så sedan så fick vi en 4-0 vinst i sista gruppspelsmatchen. Så vi kom ju 2 i gruppen, gick vidare och så fick vi möta ett lag som hade gått upp i 2:an, Gävle, vunnit 3:an och slog ut dem i 8:ondelen. Och då spelade vi riktigt bra. Och så sedan åkte vi ut med 2-0 i kvarten mot Alnö som vann cupen med faktiskt 3-0 i finalen. Och vi åkte ut med 2-0. Men det är ju bara siffror, va? Så det vände lite grann där. Spelet vände och jag tror att tjejerna liksom kände att det fanns någonting. Då hade vi jobbat med förflyttningar och det är ju liksom klassiskt för att Man tajt när motståndarna boll och inga bollar igenom våra lagdelar eller mellan våra delar så vi kan jobba ihop försvarsmässigt. Och det funkar bättre match efter match. Och jag tror att genombrottet var när vi fick möta ett lag som inte hade så snabb bollförflyttning så vi hann flytta över. Mm. Och då såg ju tjejerna att det här funkar ju. Det funkar ju om man säger taktiken, va? Mm. Så att de kände att det var... tror att fall framåt de där sista matcherna. Så vi fortsätter ju jobba med det nu. Bygga vidare på det. Så att, och efter det då, tyvärr så har vi faktiskt till och med sjukdomar sedan dess. Det var några som var förkyld och sådär. Så att, men så kommer det alltid vara. Det kommer jag inte skylla på. Va? Men vi är väl, det är väl därför det är bra att ha de här 18 tjejerna i rullning nu. Och vi är ju fler på pappret. För jag tittade på träningen nyss och det är ju några...
en del yngre spelare som ni har gett chansen bland annat från flicklag. Ja. Och de förstår att de gör stor nytta, speciellt nu när det är så pass många som inte kan vara med. Precis. På grund av olika saker. Då, så att... Jag har jättebra samarbete med de två äldsta flicklagens tränare. Mm. Björn Milde, Magnus Nordvall, Jörgen Gerdin. Och mycket. Så jag, senaste dag pratade jag med tre av dem. Ja. Och ville få lite folk på träningarna då. Mm. Men där har ju situationen där i våra yngre flicklag så är det är många handbollstjejer där. Mm. 01-02 gruppen va. Och de kör en 4-5 dagar i veckan med handboll. Och det kommer fortsätta ända till 10 april. Mm. Så där sa ju Björn Milde till mig att där var belastningen så stor. Så där kunde det inte tyvärr vara någon tjej va. Mm. Men vi har ju ett par stycken som har kunnat ställt upp. Så det har fungerat riktigt bra faktiskt. Och några tjejer då yngre, det respekterar att de vill inte riktigt börja med ett damlagsträning innan de har kommit igång själva. Så det får vi ta allt efter för säsongen går. Så att vi kommer ju ha ett F19-lag under damlaget här. Okay. Som blir ett samlingslag för våra två äldsta flicklag som skickar upp de som har kommit längst fram i fotbollsmässigt. Och så sedan då, vi har ju en 5-6 stycken som är födda 97 och senare. Mm. Och det vet vi inte nu hur det ser ut som, men möjligtvis så kanske inte alla sex starta. Nej, och de har möjlighet att spela i det här laget. Annars får ju de ingen möjlighet att spela i någon lag. Nej. Om de inte får speltid i damlaget va. Mm. Så att tjejerna kommer få speltid i alla fall, våra som ligger i utbildningsläge. Förutom DM då, har ni några träningsmatcher inbokade eller är det på gång eller hur ser det? Ja, nu var jag själv iväg här ett vecka och sådär, så att jag har inte snackat ihop med Glenn och Dan och vi ska göra det va. Vi har ett par träningsmatcher mot Härnösand har vi veckan innan seriestarten där nere på Högslätten. Mm. Och så har vi DM här nu och så ska vi försöka få till ambitionen att få någon player då? Ja, någon mer här innan april. Yes. Så att... Ja, men vi får väl hoppas att det blir en framförallt positiv säsong. Alltså kul att laget kommer ihop och kan fullfölja på ett bra sätt. Så att det inte blir några problem där. Men som sagt, det verkar ju som att de har funnit fotbollsron här i det nya damlaget. Ja. Nej, men det ser bra ut faktiskt. Vi har många kvalitetsspelare. Det gäller bara att få ihop laget och spelidén och sådär. Men det kommer ju ta tid. Men det får det göra. Vi tar den tid det krävs och jobbar på. Som jag sa nu här att vi ska försöka rulla boll. Vi ska inte lägga utan och börja med någon långtjong eller lägga utan till inkast bara för man känns osäker. För min filosofi är när ska man börja våga spela boll? Vågar man inte börja spela när man är nystartad och är i trean? Ska vi börja spela när vi går upp i tvåan eller går upp i ettan? Nej, utan jag tror på den filosofin att ska man någon gång börja så är det ju från början. Och det ska ju vara en röd tråd ner till våra flicklag också. Att alltid våga rulla boll va. Har man aldrig rullat hem en boll till målvakten som back och så ska man börja när man har gått upp några divisioner. Det tror jag inte på, utan det är bättre att det blir fel och så lär man sig. Mm. Och så sedan kommer man därifrån. Så att det är väl lite filosofin att det är inte resultatet som är det viktigaste nu för mig. Sen är det självklart roligt och man vill alltid vinna. Men det viktigaste är ändå att man ser lite längre fram, kanske nästa år, året därpå. Det är inte bara en månad eller två. För det tror jag inte gynnar oss i nästa år eller nästkommande år. För då har vi ingen bas att stå på. Visst kan vi vinna någon match nu bara tjonga vägen eller något sånt där. Men det kommer aldrig hålla när vi kliver upp. Då måste vi ha ett samspelt lag som spelar på ett visst sätt och känner sig trygg. Så att det låter det vi jobbar på. Ja, men Andreas, då får vi tacka för den här pratstunden. Ja. Och så får vi se om vi hörs någonting mer framöver här. Precis. Syns vi på DM. Ja, det gör vi.